skulle haft en större säkerhetsapparat kring sig än vad jag hade. Det så det hade nog gått bra om hon hade åkt dit ändå. Men jag tycker inte att det är inte farligt att åka till Nairobi och det är inte farligt att bege sig på safaris och så vidare. Men det 10 minuter, finns områden i Kenya som man ska se upp. 10 minuter, ska de få nu? Ja, 5. De måste spela 5. De måste ha 5 minuter. 5 minuter kvar, grabbar. 5 minuter. Eller vad säger du? 5 minuter? Ja, bra. Bra, va? Ta lite juice på det. Nästa. Måste jag ta. Ja, det är ju du och jag sen nu. Kom igen nu. Okej, Anna. Ja. Oj, han stötar jag. Oj. Ja.